Hej Isabella! Hej! Ja, men det är ju själva basen där man hittar all information. Och självklart så har vi ju liksom duktiga pedagogiska lärare och vi har mycket böcker. Men det känns som att man måste få en större spridning och kunna vara mer källkritisk och kunna hitta mer information som är uppdaterad framförallt. Men förutom informationen så är det ju också en källa till allt ifrån att söka utbildningar till sådana företag. Så att de passar ju väldigt bra ihop. Hur tycker du man ska arbeta med internationella skolan? Ja, men kanske också att arbeta med att även att det är kanske just mer också än just den här extremt stora informationen. Utan också faktiskt kanske lära mycket elever kring hur man kan ta kontakt via företag och liksom starta företag i framtiden. Hitta just rätt utbildning, att försöka knyta just bron mellan skola och arbetsliv lite grann och låta internet vara hjälp där. När jag gick i skolan, det var inte så många år sedan, men då var det just att det var fortfarande en skrämselgrej eller att skolan att inte bara tog tid från det här viktiga i skolan då. Måste vi ändra tankesätt eller? Då om man tittar på webbskärmen, tycker du att det är ett lovvärt initiativ och varför? Nej men absolut, det är viktigt att man hela tiden utvecklar och kommer på bra idéer, så att jag tycker att det är viktigt att man låter varje elev liksom utvecklas utifrån hur mycket man själv kan, att man sätter mål och når dem. Jag tror att det kan vara mycket mer just jobba med projektarbeten, mycket mer kring företagen i skolan, att man lär sig kontakta människor och liksom få ett saker och ting gjorda, att man känner att man kan. Får man den känslan att man klarar av det man har liksom satt som mål, och sprider sig på andra ämnen också. Så att få in det här, jag kan, och få skolan bli mer individinpassad istället för bara en grupp. Det tror jag kommer bli jättebra. Tack så mycket. Tack.